Djozojev. Djozojev. Ja, han håller ut armen där och här kommer läget och här kommer målet och det är 5-2 och Svensk och Andersson brakar ihop. Och jag tror att Djozojev. Ja, han håller ut armen där och här kommer läget och här kommer målet och det är 5-2 och Svensk och Andersson brakar ihop. Och jag tror att det lugnade ner sig där när Svensk förstod att inte Andersson åkte på honom med flit. Och jag tror att det lugnade ner sig där när Svensk förstod att inte Andersson åkte på honom med flit. Ja,